Välkomna, Sparpodden 284 med mig Alexander och med mig Frida Bratt. Härligt. Du har varit uppe tidigt i morse. Yes, jag var uppe sent och pratade ja. om Netflix i Expressen TV och sen var jag uppe tidigt i morse och pratade rapporter i SVT. Vilket ja. är väldigt kul. ska Jag säga. Jag tycker ja. det är jätteroligt att göra det. Men jag är lite trött. Du <laughs> kan sova ut under påsken sen. Det här, det, är ju, för det här är ju nästan så nära live vi kan komma i Sparpodden. Ja. Vi spelar in det här onsdag morgon strax innan vi ska sända ut det. Yes. Uh, och där och varför du har varit i SVT för att prata rapporter. Mm. För det är det nu som börjar trilla in. Mm. Och jag tänkte att vi ska ta och snacka lite om det här också. För det är ja, det som kommer att definiera börsen, kommande veckor. Ja. Liksom, dagen till lärare då, vad, vad var det som var på agendan just nu? Ja, men det var ju Handelsbanken och Ericsson som eh, kom i morse, eh, men också ABB kommer sin rapport lite oväntat. Och Verkligen. De, de tidigare lade ju sin rapport, den som kom 2 maj tror jag, men de tidigare lade den och meddelade att Ulrich Spishofer får gå på dagen. Ja. Vdn. Eh, och det kan man ju bara spekulera i varför han får göra det. Ordföranden går in och tar över tillfälligt här nu, vilket mm. också är lite ovanligt får eh, man väl säga. Ja. Eh, så låt oss spekulera i. Så vi spekulerar i varför. Nej, men det har väl varit lite tjafsigt. Christer Gardell har ju varit mm. inne med B tryckt på. Det är avknoppning av Power Grids som då ska säljas. Det är ju mycket ja, men lite bråkigt och lite fram och tillbaka där. Så jag vet inte om det är kopplat till det kanske. Ja, men det känns som det. För det har, ägarbilden har ju förändrats lite mm. med Christer Gardells mm. ingång mm. Uh, och han är ju lite känd för att vilja liksom, styra upp och knoppa av och försöka hitta aktieägare effekter. Uh, och sen har vi den här gamla ägaren uh, Investor. investor precis. Det som jag tycker är märkligt är ändå, tycker jag i alla fall, att han får gå på dagen. Att man borde kanske kunna gjort det där lite, ja. li under lite mer ordnade former. För nu får man ju känslan att det är någonting som har hänt nu, nu, nu. Mm. Och då börjar man ju såklart spekulera och undra vad, vad det kan tänkas vara. Då. Ja, uh, och om det här kan påverka också avknoppningen. Precis, om du får några effekter för den. Mm. Uh, I mean, men, det... men jag, jag tror att uh, man har nog säkerligen planerat en längre tid. Det är ju kanske därför också man tidigare lägger rapporten. Mm. Mm. Uh, när vi spelar in det här så har börsen faktiskt hunnit öppna och ABB är ju upp också. Mm. Uh, så att marknaden tar det positivt. Marknaden tar det fall. positivt. Det är väl så att som sagt, det har varit lite stökigt och ja. nu, nu får uh, Spishoffer lämna och då kanske chansen finns till den här värdeökningen som man tror kan ske då, via avknoppning via av power grids. Eh, men det som var intressant också var ju att nu var, blev det ju inte Sandvik då som skulle vara först ut Nej. i morgon då bland Nej. verkstadsbolagen. Det är alltid lite speciellt att vara först ut, mm. för det blir ju någon slags temperaturmätare och man blir väldigt, eh, av, alla analytiker och media och så är väldigt lusläser den första verkstadsrapporten. Nu blev det ABB istället och där såg vi att gången var faktiskt lite sämre än väntat. Mm. Eh, det säger ju kanske någonting då om eh, konjunkturen möjligen. Eh, man såg i rapporten att det var lite... Eh, det såg bra ut fortsatt i USA och Kina, vilket är viktigt. En viktig signal då, men lite sämre i Europa och det är inte särskilt förvånande för det är där konjunkturavmattningen har gått väldigt snabbt. Ja, och min känsla är att Kina börjar ändå visa lite tecken på återhämtning. Jag Kanske inte eh, bara känsla, vi har ju fått handelsstatistik Exakt. ja och Det är någonstans väldigt betryggande efter den här ganska turbulenta börstiden och framförallt den de här orosmolnen. Mm. Kina är ju dragloket i den här globala konjunkturen. Absolut, och, och det är väl det... det som har gjort att börsen har Börsen har verkligen tagit fasta på verkligen. de här små, små signalerna från Kina att det är på väg att kanske vända lite där. Sen, sen bör man ju som alltid ta kinesisk statistik med lite nypa salt. Mm. Men det, det pekar både i statistiken man släpper i industriproduktionen och tjänsteproduktionen mm. men också nu börjar det i bolagen mm. att Kina ändå har fortfarande lite kapacitet kvar att leverera. Ja, och de gör ju väldigt mycket i finanspolitiken ja. i Kina också. Ska man med så det är ju stora investeringar som görs nu också eh, och det får väl effekt, vilket mm. inte är jätteförvånande. Kanske när man ja. gör så stora insatser som de gör där. Eh, nej, men så, att, så de signalerna från ABB var ju då att eh, där ser det fortsatt eh, bra ut. Det är mm. Tuffa på. Det gör det även i i USA. Eh, nej men så det blir intressant. Det är fortfarande spännande med Sandvik eh, Imorgon torsdag då. Ja, för att se hur industrin går ytterligare. Och Det kommer mm. man väl följa. Men Jag ja. bara tänkte på ABB med avknoppning. Det där ska ju bli väldigt intressant att följa. Mm. Avknoppningar är generellt sett ganska positiva för att skapa lite aktievärde. Det mm. har varit ett gäng bra avknoppningar här de senaste åren mm. bland storbolagen. Mm. Så att det är nog många som äh, kikar lite extra på ABB just mm. nu. vi tänker du på? Veoneer och vilka ja, har men vi? Veoneer från Autoliv ja. äh, gick bra sen fram till hösten. Och, och det är ju lite av ett förhoppningsbolag på något sätt. Ja, det får nu man väl ändå ingest, säga. Man får ändå säga det. Ja. Äh, ja. Men, men både Veoneer och Autoliv gick ganska ja. bra i, liksom, efter avknoppningen förra mm. sommaren. Mm. Epiroc från äh, Epiroc, Atlas Copco har ju verkligen gått bra. <gå> äh, Förvånande dock, för vanligtvis så är vi avknoppningar är ju det här liksom dotterbolaget eller avknoppande bolaget mm. det som lyckas leverera och sen blir moderbolaget lite långsammare. Ja men precis, det, blir, det är ju ganska tydligt tycker jag i Autoliv, där det är liksom, eh, i, i Vioner så är det det som ja. är lite Sexigt, ja. om man får säga det så. Jo, så är det det ja. är, har man ju lagt i Veoneer och det är väl det som gör det kanske li ännu lite mer spännande. Ja. Då. Men på tal om det där då, när det, när det blir motsatt. Eh, SCA, mm. på tal om icke-osexig mm. eller liksom, kanske inte supersexig verksamhet. Så, men eh, man knoppade av SCT för några år sedan. Mm. Där har ju faktiskt SCA gått riktigt starkt. Just det, eh, SCT just det. har ju också mm. gått mm, ja take. precis, okej. säga det SCT har inte gått så dåligt heller. Nej, så, nej. Ja. Men SCA, själva skogsdelen som mm. bara förblev det som är SCA eh, har ju gått väldigt bra. Mm. Så är det. Men avknoppningar, jag gillar det. Eh, och generellt sett så känns, eller det, det skapas det ofta bra aktievärden där. Och, och Det är väl därför en Gardell har det som strategi att försöka knoppa exakt Exakt. Eh, så att, ja. Och MTG nu också, kommer jag på. Med, Oj, hur säger man det? Nent? Eller? Ja, precis. Ja, men, precis. Ja, man säger Nent. Absolut, och det blir också jätteintressant att följa ja. Nent. Med alla deras, eh, visst har de förvärvat en massa rättigheter här nu? Ja, eh, ja. linjär tv. Alla vi som gillar Vinterstudion i SVT ja. Man får ju börja titta på andra kanaler. Ja. <laughs> <laughs> Nej, men jag håller med dig, det är jätteintressant och det Och blir ja. intressant att följa den här eh, avknoppningen eh, också. Ja. Då. Jag vet inte om de ens har eh, släppt så mycket prognoser när det kan förväntas ske. Jag, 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 jag spekulerar nu, men det blir vi säkert mot slutet av året eller säkert. nästa år. Ja. Eh, ja. Men vi får väl se. Man får ju förmodligen mer information om det. Mm. Och, och Jag tror nog fortfarande att det här är högst aktuellt. Mm. Ja, ja, Även det om det jag varit jag lite turer kring ja, det genom åren. Så tolkar jag det också, att ja. det är högst aktuellt. Jag, det, jag hann läsa i rapporten så fick man inte veta så mycket mer kring det. Så, men men vad, vad var känslan kring Handelsbanken? då? Känslan kring Handelsbanken var att... Äh, äh, så här, inte jätte det, är stark. Eh, det kanske såg ut så först eh, när de här pusharna på mobilen kom. Då var det liksom en miljard mer än väntat i rörelseresultat. Mm. Så läser man liksom första meningen i rapporten och då får man veta att det är för att man, inte, eh, man löser upp de här avsättningarna till oktogonen som är liksom de anställdas mm, resultat. Ja. Eh, det... Vad var det man löst upp där? Ja, de har löst upp liksom de avsättningar som man gjorde för 2018. Man att ah, okay. inte göra de här avsättningarna. Det vill säga man betalar inte de här eh, pensions och bonusavsättningarna ah. till personalen. Det tror jag marknaden gillar. Nu har inte hunnit kolla exakt Nej. hur, hur eh, eh, Handelsbanken går. Men Jag tror att det är en viktig signal att sända ut att nu är ändå Handelsbanken i ett viktigt eh, pågående omställningsarbete. Man har ju varit en väldigt traditionell bank med sina decentraliserade kontor. Mm. Samtidigt så måste man vara, liksom, ligga i framkant och hänga med och erbjuda det här digitala. Kostnaderna har dragit iväg. Det har man fått mycket kritik för. Nu kommer en ny vd in och ja, det är en viktig signal nu. nu, nu städa upp. Precis. Nu måste vi städa upp och vi måste, det allvar. vi måste få ner kostnaderna. Och, ja, det är en signal man skickar. Det är inte särskilt vanligt att ställa in de här avsättningarna till oktogonen. Senast man gjorde det var under finanskrisen. Ja. Så att det är lite speciellt, men det är ju en viktig signal som man sänder ut. Eh, som... och det tror jag nog marknaden gillar. Det tror jag också marknaden gillar. Eh... Framförallt efter eh, turbulens kring bank i allmänhet. Mm. Eh, sen är det ju kanske inte Handelsbanken som har fått mest i närtid, men förra året så fick man ändå ganska mycket kritik. Ja, man har fått och... kritik precis eh, för höga kostnader. Mycket. Ja, ja. Exakt, mm. höga kostnader. Sen har det ju varit lite kring personalen och, och så där, men, men sånt städar man ju upp också. Precis. Men just kostnaderna, att man är så ja. trogen till sina lokalkontor. Ja. Eh, och det, och det där... ser man ju att totalkostnaderna minskade nu då, i ja. den här rapporten. Det tror jag att marknaden gillar. Sen är det som räntor nettot kom in lite sämre. Mm. Eh, intäkterna lite sämre. Så det, det är ju ingen rökare på det Nej. sättet. är Det ju inte. Eh, men det blir intressant att följa Handelsbanken just för att man är ändå den bank som inte har verksamhet i Baltikum, ja. <laughs> så att man behöver inte oroa sig för jättestora avsättningar till Nej. det. Ingen penningtvätt penning där. där. Vad, vad, man vad man vet. Men ja, man kan är... tänka sig att risken är inte lika stor i alla fall. Nej. Nej. Man ska aldrig säga aldrig. Man ska aldrig säga aldrig. Men Handelsbanken, det har vi pratat om förut i den här podden, mm. att man har haft en liten premiumvärdering. Då. Det har inte riktigt, riktigt varit så nu senaste tiden då. Eh, men senaste, kanske det, året, eh, senaste året så. kanske det, precis. Men att det kanske, vad vet jag, får man ordning på det här med kostnaderna och det kanske, då kanske det kommer tillbaka just för att man inte har det här sänket i form av penningtvättskopplingen. Ja. Får man får låta vdn sätta sin ton och leda det här skeppet mm. framåt. Mm. Det som var lite intressant, en annan grej som jag noterade i rapporten var ju också att eh, intäkterna från kapitalförvaltningen var lite sämre för att spararna väljer lågprisfonder. Aha. Det blir man ju lite glad att höra. Att det blir man ju definitivt glad av. Att är att det faktiskt syns och tas upp i rapporten. Ja. Um, Nej, det är fler som väljer indexfonder. helt ja. enkelt. Och då blir och det är en trend väljer. som har varit pågående och börjar ja. slå mer och mer. Mm, precis. Och Sen pressas ju fondpriserna generellt sett. Mm, så är det. Absolut. Så är det. Eh, och Man kunde också se att utlåningen minskade inte i samma utsträckning som utlåningen till marknaden i stort gjorde. Då. Mm. Eh, så att Där kan man också se att vi kanske är lite mer prismedvetna på den sidan också. Bra. Mm, tycker och, jag är bra. Men det, är, eh, det känns som att svenskar är väldigt medvetna om sina finansiella tjänster mm. och gör ganska genomarbetade och genomtänkta val i generella fall. Liksom, och vi märker det mer och mer. Ja, jag tror i för Sen sig, det sig att mycket. det kan vara så du och jag träffar väldigt ah. många <laughs> Många säga. medvetna personer. Ja. Så att vi, Vår bild är kanske så. Eh, och Vi hör mest om personer som gör väldigt genomtänkt. Ja. Det finns väldigt många som, som tycker att det här är väldigt svårt. Det och, finns 9,5 miljoner andra människor. Sen ja, <laughs> <ungefär. laughs> kan man säga att den här gruppen som, som vi pratar om som är medveten, den kanske ökar. Ja. Det får vi hoppas. Men, men det finns många som tycker att ekonomi är svårt. Ah, okej okay. Det ja. kanske är så fortfarande. Ah, eller så är det ju. Det vet jag ju givetvis också. Uh, och jag kan inte säga att jag träffar en halv miljon människor Människor som tycker det här är kul. Men det, kanske, det är klart, att man är ju kantad av den omgivningen man befinner sig i. Mm. Ja, men det är lätt att bli det. Så det... Men, men det är ju ändå ett stort intresse kring bank och finansiella produkter och tjänster. Mm. Och, och Det tänker jag ändå borde leda till att fler tänker efter när de gör beslut. Jo, men precis, ja, precis. Det, är är inte... det, det ser man ju exempelvis ja. på det här nu. Då. Det är jämförelsetjänster finns där man kan jämföra ja. både bolån och sparande Absolut. och alla sådana grejer. Eh, där har ju digitaliseringen gjort ja. väldigt mycket. Just som du säger, gjort det enklare att jämföra och det har ju varit Eh, de här bolagen som gärna vill kalla sig fintechbolag mm. har ju fram tills ganska nyligen mest bestått i att jämföra tjänster. Ja. Men nu börjar man också liksom, ja, eh, liksom erbjuda egna plattformar där man verkligen kan alltså, förmedla det billigaste bolånet. Eller så. Mm. Alltså, det där utvecklas ju också hela tiden så att man gör det lättare att välja ja, det mest prisvärda ja. alternativet. Men det är ju... Jag, vet inte, jag, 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 jag får ändå känslan av att det har skett en stor förändring de senaste åren gällande medvetenheten kring finansiella tjänster. Jag vet inte varför men man kanske är så otroligt kantad av den tillvaron man befinner sig i. Hela så... vägen ut i landet, att liksom ja. folk är ändå ganska införstådda med att okay, man behöver ha lite sparande. Indexfonder är generellt sett ganska bra. Uh, jag får ändå känslan att liksom, ja. även de inte helt superinsatta börjar snappa upp de typen av resonemang. Ja. Jag håller med dig. Jag tror det också att, att ja. det, det ökar. Och Det tror jag har flera förklaringar. Det som vi säger, digitaliseringen det är lättare. Ja. Men sen också att de senaste åren, om man jämför med ganska många år tillbaka så är vi ju på något sätt tvungna att vara lite medvetna. Ja, för att Vi har fler val som vi själva måste göra i vår privatekonomi, som vi inte behövde göra för några decennier sedan. Mm. Alltså vi ska göra val för vår pension. Det, där var, ju, det var ju för länge sedan förmånsbestämt då i, i tjänstepensionen, ja, så att du hade en garanterad nivå. Det är inte beroende av hur hög avgift du betalar eller hur din, hur din fond går, utan det var liksom en förutbestämd summa som du fick. Ja. Du måste ju välja elbolag, du ska välja försäkringsbolag. Det har ju varit länge i och för sig. Men, men, och det där tycker jag är bra. Men det gör också att det ställer ju krav på att man måste ju ha lite koll. Ja. Faktiskt. Sen har vi bra skyddsnät. Att det finns ofta bra och så, men, men, inte, men det är fortfarande så att du måste vara lite mm. du måste ha bättre koll än vad du kanske har, jag har haft behövt historiskt. ha. Ja, jag ja. Tror det. Ja. Så, att, så jag håller med. Jag tror att det är rätt. Och som sagt, vi ser ju i statistiken att fler gill väljer indexfonder ja. också. Men det finns nog förmodligen mycket mer kvar att göra för att få Absolut. än fler eh, ja. uppmärksammade kring det. Mm. Ska vi prata lite Eriksson också? Ja, jag tänkte det. Ja. Börje Ekholm-effekten. Ja, Den har ju slagit det senaste, senaste året. Det har det ju. Eh, nej men det var ju en, eh, rapporten såg bra ut. Så som jag, när jag tittar på den så ser jag... Eh, Sen Ericsson, det är så spretigt och det är fortfarande lite ja. svårt att, att, att förstå helt och hållet. Ja, men Jamen det är det. Eh, det man får mycket, i stort tittar väldigt mycket på är ju networks förstås ja. eh, som är det viktiga affärsområdet och hur det går i USA. Det är ju det som är tänkt att dra det här eh, och där ser man att marginalerna var Goda. Eh, väldigt mycket bättre än förväntat. Både bruttomarginal och rörelsemarginal. Så det är positivt. Eh, nej men jag tror att den här, den här rapporten kommer ta sig emot okej okay på marknaden. Men då ska man också ha med sig att Ericsson har ju stuckit iväg mm. väldigt mycket. Ja. Eh, och alltså En stor del av, av eh, årets och kanske nästa års vinster är ju redan inprisade ja. i den här kursen. Så att visst, ribban är ju spänd och det finns ju inte jättemycket utrymme för som otrevliga överraskningar. Men jag tror att Börje Ekholm, dels så var det här en helt okej rapport tror jag. Och att man också kan leva lite på så, här, att det är längre fram. Liksom. Ja. Det är, längre fram det det är 5G på gång. Ja, det är på man, gång. Vill, man vill vara ja. med på den resan. Exakt. Vi kommer att behöva By göra stora investeringar. Vi kan att göra stora investeringar. Det kommer att kosta, men det kommer att ge resultat längre fram och då är, liksom, har man lite tålamod med att ja, det kanske inte ja. är här, just det här kvartalet som det händer. Liksom. Ja. Eh, men man är ju mitt i det här 5G-skiftet och det är ju spännande. Det är jättespännande, ja. men det är nog också sjukt svårt att bara förstå Effekten av det, hur mycket Ericsson kan ta, mm. hur mycket man kan räkna bort Huawei, det tror jag inte man ska ja, göra. Så, nej, det, nej precis. Uh, och det är Börje jätte jätteförsiktig med själv. Då. Ja. Han vill ju helst inte prata om nej. det alls. Uh, Huawei i sig är ju ett stort kapitel. Och det är mycket politisk härva mm. det senaste året. Mm. Mm. Med... Du säger Huawei? Ja, säger man till det? Nej, det finns två skolor. Huawei. Nej. Vet du att Patrik som klipper det här säger? <laughs> så nu blir nej, han supernöjd. Utan jag har hört att man säger Huawei. Aj, men han, han jublar där inne. Ah. Huawei. <laughs> men jag vet inte. Ah. Uh, ah. Ah, nej, okay. Men, det men däremot det. så har jag träffat någon som jobbade mm. på svenska kontoret som själv sa Huawei. Ah, men då och går därför vi gjorde det. jag också ja, det. Ja, det tycker jag var en bra. Vi säger Huawei. Det, för det blir svårt för mig att prata svenska och sen bara säga Huawei och sen fortsätta <laughs> prata svenska som om <laughs> ingenting har hänt. Uh, men, men <laughs> låt det vara osagt hur det korrekta ja. äh, uttalet är. Ja. Men jag, har i fall. Ja. jag tror att vi har gett tre försök där. Någon ja. borde funka, ja. hoppas vi. I vilket fall, den politiska oron som har varit där. med Var det dottern till är uh, ja. uh, i Kanada och så vidare? Liksom. Oh. Och, och det finns ju hela den här uh, espionage... Uh, ja, att uh, uh, Huawei skulle utgöra en säkerhetsrisk då, som ja. USA gärna vill hävda och som man försöker få med sig fler länder på det här också. Ja, Och det märker man att de lyckas med. Ja, menar, är... Oroligheterna de, de når sig hela vägen hit till Sverige. Mm. Det är de som spekulerar om att de eh, Huawei, eller Huawei eh, skulle mm. installera 5G-nätet så skulle de ha en enorm insyn mm. i mm. Eh, få insyn i Telia kanske. Och ja, det var ju och som Madrid. en direktledning till den kinesiska regeringen ungefär. Så ja. har det ju låtit. Sådär. Ja. Ja. Mm. Men, eh, och Jag är verkligen inte expert på de säkerhets, uh, eventuella säkerhetsriskerna där. Men det man kan ta med sig är att det här påverkar och kantar marknaden kring de här bolagen mm. och därmed Ericsson också. Ja, så är det. Och, och racet för 5G är högst pågående mm. och det är väl den stora kampen som kommer att avgöra Ericsson kommande åren. Mm. Ja, men så är det absolut. Eh, så det är ju eh, lite osäkert, men väldigt stora förhoppningar kring det där. En annan grej som är lite osäker och som vi inte fick veta så mycket mer om är ju hotet om stora bötesbelopp från amerikanska myndigheter och deras korruptionsutredning mm. kring Ericsson. Eh, där, eh, ja, började kom med vd-ordet, berörde ju det där och sa att ja, men vi har påbörjat förhandlingar, men vi kan inte säga någonting mer än att... Nu ska jag se om jag kommer ihåg det ord, ordagrant. Att det kommer, medföra typ betydande avsättningar eller något sånt ah, där. Ja, lite, okay. ja. Eh, ja, det kommer bli dyrt helt enkelt. På, det blir det. Ja, det, det kan bli dyrt och det är väl är det 10 till 15 miljarder och något sånt där i den storleksordningen som marknaden har bedömt det som. Bedömt det som. Så att det blir ju, en kan bli. Ja. En miljard smäll. Den får man ju hålla ett extra ja. eh, bevakande öga på. Eh, ja. Men om de inte touchade mer på det nu, jag vet inte när det kan komma att spelas ut i närtid. Nej, och det var lite sådär. De hade ingen prognos för det heller utan Nej. det var väldigt eh, osäkert. Ja. Sådär. så att, eh, Jag tror inte man ska vänta sig någon i närtid heller. Nej. vad det verkar. Det där kan ta lång tid tror jag. Det kan nog definitivt. Ja. Men eh, bara så här inledningsvis i rapportsäsongen så är det ju lite blandade känslor. Mm. Eh, det kan man ju definitivt säga. H&M som inledde bara för några veckor sedan kom in superstarkt. Mm. Mm. Eh, väldigt förvånande starkt. Mm. Svepte ju marknaden under bordet, över bordet. Nej, jag vet inte. Men äh. svepte marknaden ja, i alla ja, fall. Absolut, Ganska absolut. mycket. Ja. Men sen har du ju eh, ABB då. Cirkrig, ja, man, liksom blandade känslor. Ja, men lite börsen tar det i alla fall positivt. Ja precis. Jo exakt. Eh, så, att det så här. Nu kommer vi in på rapportperioden som helhet. Jag tror ja. ju att det här att orderingången i ABB då exempelvis var lite sämre än väntat. Det är lite sådär, jag tror att marknaden är ner lite ja, men det kommer nog inte bli så himla kul. <laughs> det, det kommer nog bli lite sämre ja. eh, eh, vinster här eh, och det är okej. Okay. I det här kvartalet. För att i slutet av året så kommer vinsttillväxten öka igen ja. och nästa år så kommer det bli ännu bättre. Ungefär så. Börsen är framåtblickande. Så att jag tror att man lite grann, ah, vi tar det här nu. Det blir inte jättekul men ja, det, det får vara. Man blickar redan framåt ungefär. Ja, man har köpt att det här är, vi befinner oss i ett stillestånd konjunktursmässigt. Ja. ja. Men någonstans där bortom horisonten ser vi ju ljusningen. Ja, men precis, Så att det laggar lite grann ja. då i konjunkturen. Att det här Svackan då och oron att det kanske syns lite grann då i kanske kommer synas lite grann i det här kvartalets rapporter men att man börjar se ljusningen och då blir det bättre längre fram. Det är ju det man ja. marknaden... Tycks Alltid vara. vill blicka långt fram. Jobbigt precis. om det nu kommer tok Sväng. Ja, Finanskris. det är jobbigt. Men samtidigt men, så äh... känns det som att så länge centralbankerna lovar att hålla räntorna låga ja. så kan ju det här hålla. Ja, det kan <laughs> vi sätt. faktiskt göra. Det har ju liksom nästan... Äh, mm. ja, det är ju det som är det stora som har gjort den här börsuppgången. Ja. Eh, Federal Reserves eh, hela omvändning där man håller räntorna låga och håller börsen under armarna och även ECB som kanske inte ens kommer hinna göra en räntehöjning alls. Nej. Så, att, så länge det är så så finns det ju inte riktigt något alternativ till aktier. Det är nog det som kan det är det som fortfarande ger lite det det som... bränsle på ah, börsen. Men det jag tänkte på det som kan vara ganska schysst att ha med sig så här in i rapportperioden. Finwire Nyhetsbyrån Finwire skrev ett blogginlägg på Nordnet-bloggen som jag tyckte var ganska intressant. Eller i alla fall liksom, Teorin bakom det, eller det, det var ett intressant blogginlägg. Men när de kollade på förändringen i estimaten senaste kvartalet och hur aktien har gått. Alltså om nu analytikerna har vridit upp eller vridit ner förväntan. Precis. Om de nu har vridit upp förväntan mm. eller vridit ner förväntan men aktien ändå har stigit. Mm. Då finns det ju en eventuell fallhöjd. Mm. Eller vice versa yeah. om de nu har vridit upp förväntan men aktien har stått helt still. Mm. Ja, då finns det ju lite potential uppåt. Just det. Så, att, så ribban spänns, det blir lite mer nervöst om det finns någon differens. Ja. Getinge var ju framförallt ett sådant bolag där eh, analytikerna blir mer och mer skeptiska men aktien har ju bara tokrusat. Mm. Mm. Nästan 50 procent upp mm. sen årsskiftet. Och vad var nedjusteringen? Exakt, ja. 65 procent har förändrats analytikernas estimat. Mm. Mm. Liksom från en siffra 65 procent ner. Och visst hade du en intressant snittsiffra för OMXS30 också? va? Eh, det vet jag inte, den kanske framgick i det här blogginlägget. Ja, jag i jag tycker fall. jag såg någonstans att ja. eh, median nedjusteringen justering. ja. av vinstestimaten är 1,1 procent. Okej, då är det ändå en negativ... Eh, så det är en negativ om vi tittar justering. på snittet. Ja. Eh, så det säger ju också någonting här. Ja, definitivt. <laughs> eh, om, vi tittar, om vi jämför med uppgången som är Eh, ja. Bra. Vad är den nu? <laughs> Bra kan vi <man> säga. <laughs> 15 procent kanske. Nej, så att, eh, det gör ju värderingarna blir ju mer ansträngda när ja. det ser ut så. Eh, och Det finns ju då fallhöjd. Men som sagt, det här... Eh, det beror lite på vilket perspektiv man har också. Ja. Det, kan ju, det kan ju också vara så att när analytikerna justerar ner siffrorna att liksom, rapporten kommer in mm. typ i linje eller lite bättre än mm. de här nedjusterade då är det fortfarande en överraskning. Ja, då är det, precis, precis. Eh, och Det kan ju framstå som positivt ur ja, exakt. psykologiskt perspektiv. Exakt, Så då, på så sätt kan ju det ge stöd till börsen ja. under rapportperioden. här. att Det, det blir lättare att överträffa ja. förväntningarna nu då. Eh, eftersom de är lite nedjusterade. Så att, eh, jag, jag tycker ändå på, med det sagt så är det svårt att vara alltför negativ? Ändå det det. i det här läget? Jag tycker ändå det. det har varit lite sådär, Så länge makrosiffrorna fortsätter mm. att rulla in sämre, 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 men då tyckte jag att det var lite, ja, då, då ser det ju jobbigt ut. Mm. Men nu ser man ju de här små... små liksom, ja, det börjar komma lite signaler ja. om att det ser lite bättre ut. Men framförallt centralbankernas agerande nu, idag, som är en stor skillnad jämfört med retoriken ändå i höstas hur det såg ut. Att då var det en ändå där, men nu ska vi fortsätta höjningen. Här. Ja, nu ska vi höja, nu ska ja. vi dra tillbaka alla QE. Ja, precis. Men nu... åt och, och så Då tyckte jag att det var väldigt svårt, men nu ja. har det förändrats. Det ser inte galet mycket bättre ut, det inte min känsla, men det ser åtminstone inte, det ser lite mindre dåligt ut. Ja, man kan säga att så här, orosmålen finns kvar, men de ja. har inte blivit fler och de Nej. har inte blivit mörkare. Så... Eh, så kan man väl se på det. Eh, och sen eftersom som sagt marknaden alltid är så otroligt framåtblickande nu ja, då, så är det som att man... Har det som händer att... här och nu är eh, liksom, vi måste kolla längre bort. vi måste kolla längre bort. Sen finns det ju alltid det här. Handelskriget ligger och lurar och Brexit och, och politiska risker där. och Jag tror att handelskriget känns ju till, stor del, till väldigt stor del lite inprisat att det där kommer att lösa sig. Mm. Och Gör det inte det, då finns det ju en stor nedsida. stor nedsida än vad det finns uppsida om det kommer en lösning. Ja. Tror jag. Det känns som att brexit också har blivit lite inprisat. Ja. Att, att det där kommer att skötas under ganska ordnade former. Mm, uh, blir det då inte det så... Ja. Men nu har de skjutit på det. Nu Så har de skjutit på Det Det var någon som hade någon bra eh, syn på det där. Nu minns jag inte vem. Det kan ha varit Tendrick från på mm. Carnegie som jag lyssnade på. Och hans, hans take på det där var att ja, men det är ju bra, börsen får lite andningsrum här nu när man har skjutit på Brexit. Man får liksom hämta andan och fokusera på lite ja. andra saker. Å andra sidan kan att man skjuter på Brexit, det kan vara negativt för Theresa May att hon får ännu svårare att få igenom ja, mm. sin ståndpunkt här. Att det skulle innebära en större politisk risk då. Och på så sätt kanske det inte är så positivt. för... Nej. Men det kommer ju realiseras där och då. När... Ja, det orkar vi inte tänka på. Nej, för det är svårt <laughs> att prognostisera när det, det faktiskt sker, sker. Det är det som är det svåra med politiska risker, hur de ja. påverkar börsen. för Det är väldigt svårt att... Och... Ja, det är tre ja. år sedan de röstade igenom den där ja. brexit. Ja. Fortfarande har de inte lämnat. Nej. Men det är en helt annan historia. Ja. I vilket fall jag tycker man ska ha med sig in i rapportperioden. Uh, analytikerna de är lite lätt nedjusterande. Ja. Men sen är det en del som sticker ut. En del eh, liksom vrids upp ganska ordentligt och en del är kraftigt negativa. Så då landar ju medianmedelvärdet någonstans där i mitten. Ja, exakt. Men, men jag tycker att man ska kolla in den i alla fall och ha med sig det. Ja, det var väldigt i bra det rapportperioden. Jag också. Ja, just. Jag tänker avslutningsvis innan vi ska skicka iväg er lyssnare. Tipsa om bolagsstämmor säsong. Det här är ju lite det var nästan så jag höll på att säga att jag älskar bolagsstämmor. Det, det finns nog saker jag älskar mer än <laughs> bolagsstämmor. Men jag tycker att det är lite extra kul. Jag är en sån som gillar att, att gå på såna här. Ja. Jag har redan gått på, första, eller jag har gått på två stycken faktiskt. Jag tog med en kollega här på Nordnet som aldrig hade gått på en bolagsstämma. Mm. Man får visa honom hur det går till. Mm. Uh, de, Vilka var du på? Uh, Öresund har jag varit på. Nu kommer jag inte på den andra. För det, men det var tidigare i början av året. Ja. Så det var egentligen innan hela... Liksom. Säsongen Dina drog igång. Du det. Men hur är det sund var jag på. Mm. Uh, jag, jag gillar ju investmentbolag. Det är nog de flesta känner till det som lyssnar på det här. Ja. Uh, så att jag kommer väl försöka springa på de flesta investmentbolagen. Mm. Mm. Det är ett ganska bra tips faktiskt som jag skulle vilja skicka med. Oavsett om man gillar investmentbolag eller inte. Deras affärsidé är ju att investera på börsen. Mm. Lyssna in på vdns ord ger ju en ganska bra uppfattning om hur de ser på investeringsklimatet. Just det. Bra. Så Den kan man ju ha med sig i sin privata förvaltning. Mm. Mm. För det här är ju experter som sitter dagligen och mm. försöker hitta de bästa värden i bolag. Mm. Hur ser de på börshimlen just nu? Just det. Jag hade en, en, en intressant diskussion i, idag faktiskt. Eh, apropå Investor när mm. Börje Ekholm satt som vd där, att han ofta var lite... Eh, ja, men lite Liksom klurig i sina ja. formuleringar och lite sådär. Men att det syns ju inte nu då i Eriksson. Nej. Att det är en stor skillnad i hur han formulerar sig. Men det kanske man kan tillåta sig lite mer när man är vd för ett investmentbolag att liksom spåna lite kring. Ja, det blir ja, lite högre nivå. Det blir lite högre nivå. Här blir ja. det väldigt så här, och dessutom så är det så otroligt att man befinner sig i ett omställningsarbete och man försöker vända skutan, och sen finns det politiska risker. i Det här och det var rädd på Pekingkontoret. Det, det är kanske inte är läge att så här skoja till det lite. i formuleringen. Jag tror inte heller det. Men Börje Ekholm, den för övrigt när han satt i Investor och avslutade sitt uppdrag där och hur han liksom tar upp en bild på amerikanska prärien och säger liksom mountain is calling och avslutar därmed sin vd-roll ja. på Investor. Sen blev det ju inte så, <laughs> utan de plockade ju tillbaka honom ja. in i Eriksson. Ja. Så han fick inte riktigt pensionera sig Jag än. Fick inte det. Nej, Men vi hoppas att han styr upp den där 5G-skutan mm. och sen kan the mountain start calling mm. again. <laughs> Men det var en väldigt dramatisk ja. avslutning. Han, han, är lite, han är lite lustig. Han har nu. lite känsla för det där. med. Ja. Men, men, men bolagsstämmor, jag tycker de flesta borde åtminstone springa på igen. Mm. Eh, det är ganska trevlig tillställning. Det är lite årets höjdpunkt för aktieägande. Mm. Eh, det brukar bjudas på lite fika om inte annat. Och sen framförallt är det intressant att lyssna in på vdarna. Mm. Hur är deras känsla här och nu? Ja. Du kan ställa dina frågor. Så Det i sig är ett ganska är schysst jättebra. forum. <gå> Precis. Och jag pratade med en kollega på Nordnet. Vi får tydligen en väldigt vanlig fråga. Mm. Och det är just att man behöver anmäla sig till Nordnet mm. att man vill gå på bolagsstämma. Och det stämmer ju inte. Har du aktier i en depå eller ISK mm. så behöver du inte anmäla att du ska gå på en bolagsstämma till Nordnet. Så direkt till bolaget då? Man anmäler alltid direkt till bolaget. Men sen brukar ju de skriva bolagen ja. att har du förvaltarregistrerade, ja, kolla med din mäklare. Ja. Om man inte har via Euroclear och sådär. För det är ju få till inga idag som har via ja, precis. Mm. Men, men Nordnet, jag skulle tro att alla banker gör liknande om, om du har en depå eller ISK att man automatiskt registrerar dig som mm. ägare lagom inför så att du behöver inte anmäla nej. dig till banken. Nej, precis. Har man däremot försäkringsskal, kapitalförsäkring eller pensionskonton, mm. Mm. Nej, då går det ju inte. Då går det inte. Så det är en viktig skillnad mellan ja. de där två. ISK, kapitalförsäkring. Välj ISK ja. om du gillar. Bolagsstämmor. bolagsstämmor. Ja. Men det är eh, höjdpunkten. Det kommer vara här nu i april och sen större delen av maj. Mm. Då finns det massa härliga bolagsstämmor att springa på. De flesta är i Stockholm, men det finns runt om i landet. Eh, och eh, Min bedömning när jag pratar med en del är att det ibland är lite bättre buffé ute i landet faktiskt. Jassa. Jag tänkte precis fråga någonting om det. Vart, eh... bjud, bjud buffé. Ja. Ah, ja. Investment, de större investmentbolagen brukar ha lite sämre. Mm. Där bruk, för Det är så många som kommer, så där brukar det bara vara lite fika. Mm. Uh, man, man får vara lite smart här. Mm. Man får gå, du kan ju se på tiden när bolagsstämman är mm. hur vidare de kommer att ha någon form av servering. Är det på eftermiddagen eller förmiddagen, ja, då blir det naturligt bara fika. Är det någon som lägger över lunch, ja, då kommer de bjuda på lunch. Tips från coachen. Lägger de det på ja. eftermiddagen, efter 17, mm. Då brukar det också bjudas på lite tilltugg efter. Smart. Ibland en middagstallrik, men annars är det lite snittar och sånt ja. Smart. Jag har ju varit på bolagsstämmor, men i egenskap av journalist. Det är lite annorlunda. Ah, okay. ja. Ja. Då går man inte dit och... Man kan inte <laughs> gå och roffa åt sig i buffé. <laughs> Nej. Jag, jag ska <laughs> säga att jag är inte den som roffar åt mig heller, men det är lite trevligt. Ändå. <laughs> det, är ändå trevligt. det får man ändå säga. Bra tips det där med tiderna. Tycker jag. Ja. Mm. Och det är lite synd när de lägger under dagen, för då blir det också svårare för en del att hinna med. Man jobbar ju. Ja. Uh, så att men ja, det finns bara så många kvällar mm. fram till juni. Mm. Så att de behöver lägga lite spritt. Men eh, ta med i det i alla fall. Kolla Vilken ser du mest fram emot? Industrivärden ska jag springa på idag. Ja. Eh, när vi spelar in det här onsdag. De firar 75-årsjubileum. Så att det ska bli lite spännande. Det blir ju trevligt. Ja, det jag blir nog. Det får jag. se om det är en lite extra. Ja, lite tårta fika. kanske. Kan, det är tårta ja. hoppas jag definitivt. Ja. Ja. Annars kommer jag vara besviken. Ja, förstår jag. Så Den ser jag fram emot idag. Det ska bli bra. Mm. Härligt. Härligt. Jag tror att det här är Sparpodden 284. Yes. Vi tackar för den här gången och som vanligt hörs vi igen nästa vecka. Tack för det här och lycka till nu i rapportperioden. Hej då.